Uppgift nummer 9. I en koir finns det röda och vita bollar. Det finns det väl så många röda bollar som vita bollar. Så har vi röda och vita. Om vi säger att det finns dubbelt så många röda. Om vi har x där så har vi 2x där. Hur är större sannolikheten att en slumpvis vald boll är en vit? Så om ni tänker att ni kan inte hantera med bokstäverna så kan ni väl skriva här till exempel 4 och 8 där. Det är dubbelt så mycket ju. Så sannolikheten att det är en vit, så har vi 4 av totalt bollar, är det 12. Så får ni dividera med 4, dividera med 4 så har vi en tredjedel. Ni kan prova en gång till exempel 10 och sen 20 här, dubbelt så mycket. Så det ska vara 10 av 30 stycken. Så har vi med 10 då, med 10 där, med 10 där, så har vi en tredjedel. Kan man använda den här? Ja, det kan man använda. Det är vitt. Så har vi ju det vita. Gemensamma. Här har vi x. Och totalt, då har vi 3x. Den här blir 1, så har vi en tredjedel. Vi skriver sannolikheten att det är en vit är en tredjedel.